Lilla mamsen också. Ja, vad fint. Lite stissig är du, gumman. Det är dina ungar som är så busiga, gumman. Det är de som röjer så. De röjer satan. Simma din rakade mage. Ser fint ut. Oj, var det färdigt nu? Där inne håller någon på och röjer också. Lilla gumman. Oj, vad skönt.